Madeleine Vestin föddes den 9 december 1965, vilket innebär att hon är 58 år. Redan tidigt i ungdomen bestämde hon sig för att bli metrolog och utbildade sig därför till officer och militärmetrolog inom Försvarsmakten. När jag var tonåring var jag mycket ute på sjön och ute i naturen och där planerar man ju allt utifrån vädret, var, hur och när man ska åka. Matte och fysik var mina bästa ämnen i skolan, så först tänkte jag bli ingenjör, men sen föreslog någon metrolog och jag kände att det skulle passa mig ganska bra, säger Madeleine Westin till Femina. Efter en tid inom det militära så föreslog en vän att hon skulle börja jobba på SVT. Sagt och gjort, men där blev hon inte långvarig. Redan efter ett år hörde TV4 av sig och ville anställa henne som metrolog. Och där har hon varit fram tills idag. Jag har varit här i över 30 år, jag var den första meteorologen som kom hit. Sen har mycket förändrats över tiden och vi arbetar på ett helt annat sätt. Nu är vi en riktig väderredaktion och det är egentligen ingen skillnad mot att jobba i försvaret. Alla är otroligt kompetenta, säger hon till Femina. Som tittare är vi vana vid att se Madeleine presentera vädret i Nyhetsmorgon. Men det är inte fullt så glamoröst att jobba med tv alla gånger. Jag älskar nyhetsmorgon, enda nackdelen är arbetstiderna. Jag går upp halv tre på natten, det är inte klokt. Men jag har aldrig känt att det inte känns rätt nice att åka till jobbet, det är alltid någon här och alltid bra stämning. Vi är ganska tajta på väderredaktionen, berättar Madeleine för Femina.